Hej allihopa! Välkomna till en liten FIFA-video här idag. Det kommer inte vara så mycket av en FIFA-spelsvideo, utan vi kommer snarare sitta och fixa med lite roliga grejer, nämligen det som vi ser på skärmen, skapa spelare. Jag tänkte idag försöka skapa till ett litet 11-mannalag och jag tänkte faktiskt skapa Syncrew FC. Alltså vi som brukar vara med under våra streams, med i Mattemums videos, med i Minia videos. Ska se om jag kan komma ihåg hela min startelva här. Vi ska göra mig, Gloten, Mattemum, Stamsite, Reezy, Addermannen, Sneaky Squid, Sventa Mark, I'm Goofy, Flytfisk, Vinja. Ja, och sen också Hultman den efter. Så det blir 11 stycken. Vi börjar med att göra mig. Vi måste hitta ett lag först som vi ska spela. Som ska bli vårt Syncrew FC. Titta så fin. Kan jag inte snurra på? Nej, okej. Vi väljer kanske chips. Floten. Från Sverige. Min position. Jag är högerback. Mitt nummer är 21 såklart. Alltid haft nummer 21. Och det ska vi inte ändra på idag. Titta så fint. Ja, kolla. Jag är nog 85 faktiskt. På riktigt. Jag är ganska slank utav mig. Jag kommer använda min facecam för att se hur jag ser ut. Det här tar jag väldigt seriöst. Så det här kommer ta ett tag. Jag kommer klippa här, jag lovar. Ja, där är min frisyr. Titta. Okej, nu ska jag börja jobba på mitt ansikte här. Mina ögonbryn är mycket längre än vad de här. Ja, men de sitter ganska tätt ihop mina ögonbryn. Men jag vill göra dem liksom så längre liksom. Men det verkar jag inte kunna göra. Ska jag göra så här nu. Jag behöver en närmare bild. Så där någonting. Ser lite ut som mig, eller? Vi får jämföra själva. Det är svårt det här. Ögonbrynen är en sån viktig del av huvudet, men det kan jag verkligen inte ändra på, känns det som så. Jag liksom kan inte göra mycket mer så här. Jag kommer göra oss alla betydligt mycket bättre än vad vi är på riktigt. Men ungefär, om man tänker, jag har spelat fotboll med de flesta utav alla de här som jag ska göra idag. Så att jag kommer göra ungefär så som jag anser att vi är på riktigt. Fast så kommer jag boosta det. Så att vi blir bra fotbollsspelare för FIFA liksom. Då är vi klara med mig. Vi ska gå vidare. Jag tänker härnäst så gör vi min gode vännen Martin Bum. Jag har inte funderat så mycket på vilka positioner alla ska ha i vårt lag här. Därför ser mittfältare kanske i mitt låset. Jag måste tänka vad jag ska ha för uppställning också. Förresten, Martin Bum, jag kollade häromdagen. Han har ungefär 91 000 subs just nu. Och det går ju uppåt snabbt. Men vi ger honom Mattebum 91 för att han har 91 000 subscribers på YouTube. Grattis till honom för det förresten. Ska vi kolla bilden här nu då? Den kommer upp här. Det där är ganska likt Mattebum, va? I frisyren liksom. Mattebum-grabben. Han har svart skägg. Riktigt mörkt skägg har han. Okej, nu är det dags för det här att jobba på. Han gör ju en min på den här bilden. Det blir riktigt svårt. Men vi ska se om vi kan jobba in det här lite grann. Jag vet inte alltså. Det är riktigt svårt. Det känns som att hans hår är lite för ljust. Eller hur? Så här, det här är Mattemum. Hade jag kunnat gett någon lite mer skägg så hade det varit lite bättre. Men så här får det bli. Går vi vidare. Vi ska göra min duo medlem i spelpodden. Nämligen Marcus. Även känd som Sventa Mark. På bilden som jag har här uppe. Som kommer, den har inte kommit ut uppe, men den kommer upp nu. Hej ho! Den kommer inte stämma överens när det kommer till håret. För att Macke har nämligen klippt sig, men han hade så där förut. Nu har han lite mer utav det här stuket. Jag skulle nästan vilja säga att det där är typ Mackes frippande. Ja, vad sägs? Nu är ju han inte alls lik bilden som jag använder som referens här, men det använder jag mest för ögonbryn, näsa och ögonen, men ögonen är alldeles för svåra. Allas ögon ser typ likadana ut i det här spelet, känns det som, när jag jobbar med det. Jag får nästan kolla på någon tutorial i hur man fixar till med ögonen och så, för det är skitsvårt tycker jag. Men
Ja, det här får bli Macke. Sventa Mark. Macke får hela kalaset. Handskar, undertröja och polo. Han brukar alltid vara bäst klädd. Kläder efter väder på Macke ordentligt. Så han får se ut så här. Vi hoppar vidare på att göra våran nästa Marcus som är med i Syncrew bara för att han spelar golf med oss. Jag ska ge honom, ifall det finns någonting som heter sikte, så kommer jag ge honom sämst betyg för han är ju så dålig på golf. Hade det varit ett golfspel så hade jag gjort stämsa riktigt dålig. Jag tror Marcus är ganska lång. Jag har bara träffat honom en gång IRL och då satt han ner. Så jag vet inte riktigt hur lång han är. Men jag tror att han är relativt lång. Så han får vara lika lång som jag är, 1,85. Stämsa står ju så här. Eller hur? Nej, inte riktigt så. Så här kollar han på mig när jag vinner honom i golf. Och sen är det så här. Ja. Vad säger ni? Kunde ha blivit värre, va? Var vi klara med Stampsite? Jag ska gå vidare och göra allas våran Elbit Hultman. Jag ska ta fram bilden här. På grabben. Elbin Hultman. Hult är klar. Jag kommer till nyligt i alla fall. Jag känner mig ganska nöjd. Det är så svårt att göra så de ser helt annorlunda ut. Men det här, så här får duga. Vi går vidare här. Det ska nämligen vara, you guessed it, Sneaky Squid. Sneaky. Det här är lite Timmy på den här bilden. Relativt likt, så vi får nästan köra. Oj! Där är jag när jag tar med tofsen. Ja, oh, jag vet inte om jag kan få till det bättre än så. Jag är ledsen Timmy, jag försökte. De här skorna är ju som hans profilbild, den där bläckfisken. Det blev perfekt. Då är vi klara med Sneaky Squid. Nu ska vi gå vidare. Hur många har vi gjort nu? 5. Nu är det dags för oss att göra vår målvakt. Och jag vet vem jag ska sätta där, även fast han inte vill vara i mål. Flöjtfisk som får stå i mål. Tar vi fram bilden här nu då, som jag ska gå efter. En glad liten grabb. Tror jag stannar på den här frisören direkt där. Ja, det kanske vi gör. Sådär typ, eller? Ja. Kanske vill ändra lite hårfärgen lite grann. Men annars så tror jag nog att jag får vara nöjd där. Det här blir nog lätt att göra, tror jag. För vi ska nämligen göra Vinja. Precis så där ser det ut. Robbans skägg. Då har vi ju det avklarat. Då har vi, ja, nu börjar det här se ut som Robin. Nu är det lättare att hitta frisyrer som passar till det här. Känner mig klar med Robin. Vi är färdiga med Vinja. Nu har vi inte många kvar här, tror jag. Bläddrar igenom här. Jag är klar med nästan alla. Nu är det dags att göra allas våran Goofy. Något som jag kan säga just nu är att jag börjar bli trött. Oh god, bara sitta och göra det här. Suttit hur länge som helst, känns det som, alltså. Alex har ju faktiskt smält i näsan något så otroligt en gång när vi spelade i Division 6 i samma lag. Gjorde han sin matchdebut. Fick spela 2 minuter, tror jag, i första halvleken. Och så bara smalde till, så bara sjöng om det. Och han bröt näsan på typ 9 ställen, någonting sånt. Det var sinnessjukt. Men den ser fin ut nu. Så det är inte så att jag försöker göra en bruten näsa här. Den är inte bruten längre. Ja. Jaha. 2 stycken spelare kvar att göra. Och det är de nyaste inkomna till Syncrew, skulle jag påstå. Vi börjar med... Jag vill nästan ta upp bilden redan nu. Jag har hittat en väldigt fin bild klippt rakt av en av Addemannens stream. Och det är han vi ska göra nu. Nu får ni se bilden här. Woohoo! Jättefin bild. Klippt från hans stream. Bara tog en skärmklipp. Han satt och åt på någonting. Jag tror jag är rätt nöjd med Addemannen här faktiskt. Men vad säger ni? Det är, ja, ganska likt. Alltså det är inte jättelikt, men ja, relativt. Klara med Addemannen. Nu har vi en kvar att göra, mina vänner. Och den här grabben hittar jag inte ens en bild på. Så jag var tvungen att be om en bild från mannen själv. Reese, vilket fint smile. Han har keps på sig. På den här bilden. Så jag ska försöka och... han ser ut att ha lite lockigt hår, men jag vet inte riktigt hur långt det är. Men vi får väl chansa lite. Vad säger som det? Ja? Reese, du får säga till mig om du är nöjd eller inte. Men så där får du se ut. Vi är klara med alla i hela laget. G-
gud så gött. Det kändes härligt tyckte jag. Ja, om vi då kollar på våran färdiga uppställning här för Kaiser Chiefs, eller som jag heller skulle vilja kalla laget, Syncrew FC, så ser det ut så här. Vi har i målet Flytfisk. 81 rated blev han. Det är ganska bra betyg för en målvakt. Och så går vi backlinjen på vänster. Som vänsterback har vi Sneaky Squid 77. I mitt låset Stamsight och Hult. Stamsight har fått 78, Hult har 75. På, som högerback har vi Mejgloten. Och det är klart att jag har gjort mig själv till kapten också, eftersom att det är min kanal, det är min video. Jag får göra vad jag vill. Så kapten, högerback, Gloten. 79 har jag som rating. Centrala mittfältet består av Mattimum och Reezy. Mattimum 79, Reezy har 78. Addemannen på, ute på högerkanten 75. Vinja ute på vänsterkanten 77. Sventa Mark 79 i centrala offensiven. Och högst upp på topp 77 har vi I'm Goofy. Nu är det dags att ge oss in på lite matcher tror jag. Vi ska börja spela lite fotboll. Jag tänker att vi kör mot PSG. Se ifall vi kan ge dem pisk. Woo! Vi ser ifall vi får några närbilder på oss här. Kolla klacken. Det där är alla ni. Det där är alla ni. Neymar är i fokus, även fast det borde vara Gloten. Va? Varför filmar ni bara på PSG och inte på oss? Filma lite på oss, kom igen. Där är vi. Än så länge har de inte filmat på oss överhuvudtaget. Kolla där. Där var vi. Jag tror det var Mattinbum, va? Nu kommer de att hälsa på oss här snart. Nej, vi har redan sprungit därifrån. De filmar ju ingenting på oss. Varför filmar de bara på PSG? Här är Hultman. Kimpa. Inte Hultman, utan det är Flytfisk. I'm Goofy. Redo för avspark. Nu kör vi, grabbar. Reezy med bollen. Spelar hem till mig. Gloten med bollen. Gloten till Sventa Mark. Sventa Mark. Lägger upp lugnt till Mattum, så kommer du springa snabbt här. Mark är redo i mitten. Ah, dålig pass. Dålig pass. Sventa Mark. Oh, kolla! Vilket läge! Vem har vi där då? Addemannen! Ah. Oj, oj, oj. Vad öppet det är bort nere. Det är jag som har släppt den där kanten här. Hult! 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 Nej! Ah! Oof! Jag var nära. Jag var nära. Mattinbum. Han vinner nickduellen. Reese tar över. Vinja med bollen. Spel Sventa Mark. Sventa Mark. Lobbar fram till Goofy. Goofy tar ner! Goofy! Straff! Släng dig där, Alex! Oj, var uppe där i mitten. Oj, var uppe där i mitten. De kommer förbi på min kant hela tiden. Jag gör det dåligt som högerback idag. Alltså. Men nu har vi kontringsläge. Det är Sventa Mark med bollen. Goofy springer i mitten. Vinja på vänsterkanten. Kom igen, manna. Tillbaka till Sventa Mark. Stick igenom. Skjut, Macke! Nej! Bra brytning där. Det var nog Hult som klev till, tror jag. Bra! Nu håller vi bollen bra här. Nej, jag bara skojar. Jag sa för mycket. Hult med bollen. Hult. Lobbar fram lite grann. Lättare till Mattinbum. Mattinbum med mycket fart. Kommer igenom. Spring, Goofy. Spring, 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 spring. Där ja. För sent. Reezy tappar Neymar. Neymar med en fin pass till Mbappé. Sneaky Squid kommer här dock. Glider in. Det blev inget med det. Skott! Stolpen ut. Stamsite. Oförsökte ta den. Klacken där. Bollen kommer igenom. Sneaky Squid! Nej! Vi blir för stryk. Siktar lite för högt och spelar mot PSG. Är vi inte bra nog? Kade Timmy, han kommer inte riktigt ända fram där. Och det är inte Timmys fel. Det är ju inte lätt att hålla markeringen på Mbappé där. Men han försöker. Kommer in med armbågen, men skottet går ändå förbi Flytfisk. Gloten till Addemannen. Gloten slår en felpass. Ja, men de rullar ju för... Det här är ju skitsvårt ju. Ja, nu. Gloten. Vinn den bollen då. Hur svårt ska det vara? Fuck. Herregud vad svårt. Bra Goofy. Spring Adrian. Jarro! Robin! Vinja i mål. Woo! Bra Vinja. Vilken pass av Addemannen. Och sen Vinja med höger doja ner i, och målvakten har den nästan. Men Robin, vilket skott alltså. Bra Robin. Vilken kung.
Riktigt svår första halvlek. Det här var mycket, mycket svårare än vad jag trodde att det skulle bli. Stamside spelar upp till Sneaky Squid. Sneaky Squid. En liten djuphet till Matemun. Matemun vidare till Robin. Robin. Han har börjat matchen bra. Kommer in en boll där. Och. Aj, det är så bra spel. Så det. Jag vet inte vad jag ska säga. Bra. In till Matemun. Matemun, kolla kanten här. Springer Timmy. Sneaky Squid. Aj. Vin tillbaka. Vin tillbaka. Ja, vi vinner tillbaka. Matte med bollen. Nummer 91. Reese. Sventa Mark. Oj, vilket skott, Macke! Vilket skott, Macke! Sventa Mark, vilket mål! Syncrew FC gör 2-2. Sventa Mark med riktigt tryckare. En Mattemum spelar till Reese. Reese ser öppningen, lägger fram den. Macke direkt med högern. Trycker in den mot bortre. Aj, tappa inte den, tappa inte den. Tappa inte den. Inte läge. Stamside. Nej, offside. Back. Vilken. Åh, det är offside. Åh. Oh, bra, bra brytning. Bra brytning. Vem är här? Mattemum. Mattemum. Mattemum är skottet. Vad gör du? Hur kan jag inte, hur kan vi vara så trötta? Jag har satt uthålligheten över nästan 90 ju. På alla. Ändå är vi skittrötta. Alltså kolla Robin, han springer ju som en kung ner på kanten här. Bra Hult. Hult och Stan Sight tillsammans hoppar upp i luften och nickar samtidigt. Det är samarbete. Goofy tillbaka till Sventa, tillbaka till Goofy. Goofy med skottet. Frisback. Addemannen. Nej! Varför passar du dit och inte mera. Det fanns ju två stycken närmare mål där. 90 minuter. Och ställningen är 2-2. Så vi har inte en vinnare ännu i matchen. Det jag känner är att ingen av våra spelare, trots att jag har satt så mycket uthållighet på dem, har orken kvar. Så jag funderar på att vi går in på straffar. Direkt, vi slår några straffar istället. Ordningen som vi kommer slå straffarna är Gloten, Flytfisk, Sventa Mark, Vinja, I'm Goofy, Hult, Matemum, Reese, Addemannen, Sneaky Squid och sen sedan Stamsite. Jag kliver upp. Nu ska vi se om jag kommer ihåg hur man slår straffar. Höger, höger, höger. Nej, Flytfisk är härnäst. Han är duktig på straffar alltså. Kraft upp i höger kryss här. Jag siktade ju inte utanför där, eller? Nej, Mark skjuter åt höger. Macka med liten cheeky. Aj! Fint, Macke. Fint, Macke. Jag höll på att skjuta jättemycket utanför. 34 meter ansats. Vänster! Varför skjuter ni i mitten för? Nu måste vi, jag sätter den här alltså. Gör vi så här. Jag tror man ska göra så här, skjuta framåt och sen liksom där. Ja, den satt. Oh, det var inte långt ifrån att han räddade den dock, men den satt. Nu måste Kim rädda här. Flytfisk, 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 flytfisk. Höger, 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 höger. Ja, ni. Så kan det gå. Tack så mycket för att ni tittade på den här FIFA-videon där jag gjorde Syncrew FC och fick stryk emot PSG. Om ni vill se mig spela mer matcher med det här laget, Syncrew FC, så gilla den här videon och skriv någonting i kommentarerna så vet jag. Så kanske jag gör flera sådana här videos i framtiden. Inte sådana här, jag kommer inte göra att spela det igen. Det var utan då har vi samma lag, kan köra några matcher ifall ni vill se det. Tack för att ni tittade, hej då!